Hej och välkommen till en ny vandringsvideo. Jag ska gå runt sjön Getaren söder om Stockholm. Det är ungefär 10 kilometer men väldigt kuperat, så det kommer att vara upp och ned. Vi börjar med att dela lite sträcka med Sörmlandsleden. Let's go! Nu kör vi! Woo! Det är så skönt att få komma ut och vandra igen. Jag skadade mitt knä förra året. För mycket springa, för lite träna. Och har nu gjort rehab ganska länge för att bygga upp kroppen. Jag har inte sprungit sen i september. Så jag ser fram emot att kunna göra det igen. Men att komma ut och vandra nu när våren börjar komma är skönt. Detta är vårens första vandring, men inte årets, för jag var ute med min vän Åsa och vandrade i södra Sverige strax efter nyår. Okej. Kuperat var det. Vi har kommit ned från den första höjningen och har kommit ut på ett fält som ligger på sjöns östra spets, kan man säga. Vi är på väg mot sjön nu, men alltså, vilket väder! Det här är balsam för själen. Okej. Hej då Sörmlandsleden. Du ska ditåt. Och jag ska ditåt. För det är som det klassiska talesättet. For real. Okej. Lite hinder i vägen. Okej. Vi klarade det, tror jag. Så fort vi gick av den stora leden och in på denna så blev det genast en hinderbana. Här är sjön. Titta. Det ligger fortfarande lite is på ytan och man hör hur liksom isen... Cute! Okej. Nu kör vi vidare. Fler hinder. Som denna. Okej. Här har vi en stuga. Hallå. Här kan man också vara. Efter en rejäl stigning så går vi nu neråt igen. Ja, det gäller verkligen att inte halka på hala stenar och mossar. Men wow, titta. Giggity.
Nu är jag äntligen på lite torrare skogsmark. Vi går längs sjöns södra sida, men jag ser den inte härifrån. Alltså, titta på detta. Det är vackert. Från snåriga buskar till nästan ett kalhygge. Lite snö kvar. Solen värmer. Vet ni, ibland kan jag känna att jag har svårt att förklara varför vandring är så fantastiskt. Både ensam som idag, men också med andra. Jag har ibland svårt att förklara det för mig själv. Men jag gjorde ett testavsnitt av en podd som jag länkar i beskrivningen, där jag på engelska utforskar den här känslan. Det är någonting med stubbar och stenar. Ser ni? Varenda stubbe eller kapat träd har en sten. Så bisarrt. Om jag får fråga dig som tittar, vad tycker du om vandring? Är det någonting du gör? Är det något du aldrig gjort? Finns det bra möjligheter för vandring i ditt närområde? Här sitter jag och gassar i solen och har precis ätit lite lunch eller mellanmål och tittar ut över sjön. Kanske 60-70 meter upp i luften. Det är nice. Nu tar vi oss ner. Nu är jag nere vid vattnet för första gången och blickar ut över sjön. Jag har nog gått mer än hälften, tror jag. Men det finns mycket kvar. Mina vänner, vi har hittat grottor. Det här är en ganska krävande sträcka. Det känns som att när som helst så kommer man inte komma längre, men det finns alltid en väg. Det gäller bara att inte halka på rötterna. För då blir det plums i vattnet. Okej. Nu är jag på privat område. Okej, leden här har tydligen nyligen stängts. Och de har inte dragit om den än. Men jag pratade med ägarna här och de sa att det var okej att jag passerade. Och vi pratade en stund, så det var trevligt. Oj, nu ska vi uppåt, verkar det som. Men då har jag passerat den västra stranden och ska börja röra mig österut på den norra sidan. Jag är högt uppe igen
Och det är en ganska lätt promenerad sträcka just nu, men oj, den här utsikten är inte helt dum. Wow, titta. What? Andra människor, what? Jag tror att detta är 3:e höjden av 4. Vi får väl se. Det känns lite som att jag går högst upp på en halvö just nu. För det är vatten där, där och där. Vi ser var det här tar vägen. Jag är lite osäker, men nere vid vattnet igen. Här är ett vindskydd. Titta. Tracker. Nu är vi i en annan typ av miljö, känns det som. Nästan som, inte träsk, men ja, ni ser. Inte direkt genomträngbart där. Det är nästan lite spökaktigt. Frågan är bara när man ska ta sig över. Nej. Alltså, kolla. Oh yeah. Det här blir ju intressant om jag möter någon. Då får det bli en liten dans. Vem är det som klampar på min bro? Det är Martin. Men det här var väldigt speciellt. Tänk er den här platsen när det är högsommar. Mot Lida. Det här var ju en väldigt bekväm väg. Om än uppåtgående. Okej, en avstickare. Vi måste kolla det här. Jesus. Instabilt. Okej. Här har vi ett torn, men vi liksom, what the hell? Det är lite för djupt för att jag ska vara bekväm med detta, men titta! Ett torn. Jaja, då vänder jag väl. Jag närmar mig mer och mer civilisation, för det är allt mer aktiviteter som pågår här med linbana och klättervägg och grillplatser och ja, en stor väg som jag går på. Och där uppe har vi man åker där uppe över dit. Coolt. Och där har vi det. Lida friluftsgård och ett helt varv runt sjön. Det kändes så riktigt skönt. Tack för att ni har tittat.